Nu tror jag att det blir över här för att göra. Det tar inte att hålla. Det var lite någon honor-ceremoni. Men de är bonnet för det här. Det är inte de. Det är god dag, chef. Ja, ja, ja. Du med? Vad ska du ha dem här då? Hej, hej, då. Hej, hej, hej. Hallå, baby. Vad är det där? Ha? Åh, då, ja. Kan det där vara? Vad så tar jag den och läser rätt från bakmåla. Just i skolan. Det är ett Joakim tekniskt kunde. Ja, men det är det för. Det är för att det är utför. Gud. Nej, nej. Är du gubbjönt att dricka? Vad du hört om här? Thank you.
Dina drakta klädde du Gunnar? Nej, kör Gunnar, kör! Nej, kör Gunnar! Kör! Det är ju
större. Nej, det var på utsidan. Oh, det var målet. Kolla bara.
Ja. Ja, det var bra. Thank you.
Dubbla! Gitta. Kom igen.
Se va.
Var är Jogar? Hey!
Nej, han har hållit på den.
Nej, jag har 12 och så.
Kom igjen, Sebe! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen, Sebe!
Bra, Joakim! Kom igjen, Sebbe! Kom igjen, Sebbe! Joakim, jo! Kom in, Edvard! Kanske hoppas jag.
Ja, sorry, jag drar mig istället.